Ta först en vanlig tallrik. Hitta sedan ett decilitermått, alltså ett mått för en deciliter. Fyll den sedan med vanlig havre. Det vill säga sån här havre. Finns överallt i butikerna. Fyll sedan med 2 deciliter vatten. Och här kommer den andra decilitern. Om du vill så kan du ta lite salt. Det man brukar kalla för nypa salt. Så blir det bra. Och sen ska du köra det 3 minuter kanske på full värme i mikron. Det brukar vara 800 watt eller någonting. Ibland när det kommer ut så är det inte färdigt. Man får röra runt det så här oavsett. Så att kornen och allt blir jämnt och fint. Skulle det inte vara klart så kan man köra längre tid. Om man otur har man tagit för lite vatten och då blir det för torrt. Men man lär sig. Jag brukar i varje fall göra så här. Det här är ju olika. Men föser åt ett håll och så fyller jag på mjölken. För jag vill ha mjölk. Om man inte har mjölk så kan man ju skippa det. Och oj, nu är det immigt. Och så brukar jag ta på äppelmos sådär. Så. Nu är det klart att äta. Bon appétit som man säger på franska.